Yeah, yeah. Panettos kommer in, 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 och vi skapar kaos. Utmanar er alla till en afroban, så ska vi dansa, pausa, dansa, pausa. Skiter i om det är tjock, smart, fin eller ful, eller räcker det att vi ska ha så jävla kul. Och vi vill dansa, dansa. Panettos kommer in, och vi skapar kaos. Utmanar er alla till en afroban, så ska vi dansa. Dansa! Dansa! Om du kör smak in eller fun. Eller räcker det att du ska ha så jävla kul. Jag tycker dansa! Dansa! Hey. Dansa! Ja, är det dags igen? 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 Då vi kommer in och lägger det på max igen. Klimax eller sax, manet och stilen. Som på scenen man har det inte dealen. Vi pumpar musiken och dealar en känsla. Fett när vi mickar. Platsen mot Prime. Bjuder på dansen en i den tank. Dansa, pausa, kör det du är. Gör vad du vill, ingen stoppar vår kärn för. När de hatar, vi älskar dem. När de kräver en känsla, det går så vi ger dem. De läckar, vi backar om. Vi ger dem kärlek så de kan dansa. De kämpar, vi saxar om. Ja, vi saxar om, saxar om. Panettos kommer in och vi skapar kaos. Utmanar en alla till en afrobas. Så vill vi dansa? Dansa! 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 Skiter i om det är tjock, smart, fin eller ful. Hela regeln är, vi ska ha så jävla kul. Då ska vi dansa? Ska vi dansa? Panettos kommer in och vi skapar kaos. Utmanar en alla till en afrobas. Så vill vi dansa? Dansa! Trettonde barnmässan är slut. Hur känns det? Nej, nu känns det helt magiskt faktiskt. Det finns inte ord. Man är så lycklig. Ja. Ta oss igenom helgen lite grann. Ja, alltså fredagen var en fantastisk dag. Lördagen var en fantastisk dag. Och söndagen är en fantastisk dag. Och nu är det lite ledsamt att den snart är slut. Den är inte riktigt slut än, men... Man är helt upprymd över och faktiskt att man förstår hur stor skillnad barnmässan gör här i Värmland, Sverige och hela världen faktiskt. 2000, det är jättebra det. Är det slut tror ni? Nej. 22 464 kronor. Och den som hade ögonen med sig, han ser en liten siffra till där. Ett preliminärt värde till Barncancerfonden Västra på 122 464 kronor. Fantastiskt bra. 122 464 kronor ifrån Barnmässan 2017 till Barncancerfonden Västra. Lite snabbt till fram. Så här mycket pengar. Vad används de till? Ja, vi ska köpa massa glass till alla barnen. Vi ska göra jättestor skillnad med pengarna. Tack Barnmässan, tack Karlstad. Ni är helt fantastiska och tack Linda, du är allra bäst. Så när de presenterade insamlingsmålet förut, och du såg lite rörd ut. Jag fick inte fram ett ord på scenen. Det trycker bra i bröstet, kan jag säga. Ja, det är Barnmässans rekord där. Vi har aldrig samlat in så mycket pengar ett år. Så det är plus att vi har slagit miljongränsen sedan starten 2005. Det går liksom upp för en lite grann när man står där och jag vet inte vad jag ska säga. Hur trodde du när du en gång startade det här, trodde du att det skulle bli så stort? Nej, det trodde jag inte. Sen naturligtvis så har man ju drömvisioner och man försöker ta sig någonstans. Och det är ju det man har strävat efter, att det ska göra en betydande skillnad liksom med Barnmässan, och den gör ju det nu, och det är fantastiskt att faktiskt veta att den gör det. Men nu går det inte att sluta, ni kommer tillbaka nästa år va? Ja gud ja, det är självklart, det gör vi. De tre mässdagarna besöktes av 7588 personer, och årets förmånstagare, Barncancerfonden Västra, fick till slut hela 127 100 kronor skänkta till sin verksamhet. Totalt sedan starten 2005 så har Barnmässan samlat in 1 108 886 kronor till välgörenhetsorganisationer som jobbar för barn. Jag tycker det är alldeles fantastiskt. Ni har gjort ett strålande jobb här i Värmland. Hur mycket fick ni ihop nu då?
Precis, just nu så har vi fått ihop 122 464 kronor, men insamlingen pågår fortfarande. Det är ansiktsmålning och det är ponnyridning och hoppborg med mera, och vi säljer produkter. Så att vi kommer nog hamna någonstans på 126, någonstans kanske 130, vem vet. Och ni har varit med fler år? Ja, 2 eller 3 år tidigare, då har inte jag varit med, men vi har varit med. Men i år har vi slagit rekord, tror jag. Och den här helgen nu då, 24 till 26 mars, hur har det varit? Vi har haft bästa montern, vi har haft Karlstads alla barna. Jag tror vi har målat någonstans mellan 500-600 barn. Vi har spridit glädje och information och vi har synts och vi har fått fina kontakter. Det har varit fantastiskt roligt. Vad kommer ni använda de här pengarna till då? Vi kommer använda de här pengarna till vår verksamhet. Vi kommer fortsätta driva den stödverksamheten vi gör i Göteborg, i Hoppets hus och runt om i regionerna. Det finns mycket att lägga pengarna på. Idag har vi 200 barn under behandling och vi har stödgrupper runt om från Karlstad ner till Halmstad. Så att vi kan inte just pika vad exakt, men de kommer gå till goda ändamål. Det kommer att bli lite roligare för era barn. Det kommer bli lite roligare för våra barn och för deras familjer. Såklart.